Hallå allihopa, välkommen tillbaka till en ny video. Idag hade jag tänkt att vi skulle testa YouTubers Life 2 som har kommit ut. Jag kommer ihåg när YouTubers Life 1 kom ut och jag tyckte det var ett väldigt intressant spel. Så därför så nu när YouTubers Life 2 kommer ut tänkte jag att jag skulle testa det också och se vad jag tycker om det helt enkelt. Så vi kör igång. Åh, Crippa. Amen. Okej, vi kollar på skärmen här. Den snurrar någonting, men vad där riktigt är något hus eller som. You win. Okej, jag vann till en. Vad vann jag? Congratulations, you're the first to complete. What? Jag vann YouTube. What? Where do you want to live? Port. Downtown och City Hall. Jag har alltid gillat vatten. Eller liksom hav, så jag antar att havsutsikt är väl det som jag gillar mest antar. Ice. Jag har bruna ögon. Jag ska försöka göra min gubbe så lik mig som möjligt i verkligheten. Ja, det är bara. Jag tror inte det är alls likt de skorna jag har just nu, men jag ser väl rätt här också, ja. Okay, confirm. Yes. Okay, hall. Här kommer jag ut. Tjena, tjena. Yeah! Yeah! Okej, okay, jag mitt ute på gatan. Så fort jag kommer ut genom en ett tåg så bara blir jag överlycklig av någon anledning. Okej. Så det känns som att de har liksom breddat det lite mer genom att så här göra det till en stad typ. Jag för mig typ för det mesta så satt man väl mest bara inne i ett rum för mig typ i förra. Oj, nu läser jag inte. It is very big inside, but don't worry, later on you will able to decorate and upgrade it as you like. Now go inside. I left you a present. I got. Okay, whatever. Jag kan inte läsa. Jag vill försöka hinna med och göra så mycket som möjligt i den här videon, så jag tror inte jag hinner läsa riktigt. Jag vill inte klippa för mycket heller. Vi har en låda. Ah, okej. Okay, jag går inte med pilen där. Open package. Okej, okay, jag fick en robot. Det här har inte jag i verkligheten. Får alla YouTubers sådana här grejer? Eller menar jag att alla YouTubers ska få en sån här grej när de börjar med YouTube? I så fall YouTube har inte fått min drone. Så här ska jag se in mitt namn här. Kraften. Loading personality. Beep beep. Kraftan, yes, that's my name. I love it, beep beep. It's lovely to meet you, I'll be here to record. Okej, okay, så vänta, är det han som filmar mina videos då? Yeah. Känns lite. Okej, okay, Kraftan, is that your channel name? Kraftan. Gärna kanske mitt namn skulle vara ett Joakim, men nej, whatever. Okej, okay, så vänta, jag är. Så jag är helt och hållet liksom in i en liksom. Alltså jag är en vloggare helt enkelt. Man kan inte välja vad man ska vara för YouTuber då, antar jag. Switch camera. Vad fan är en mikrofon? Är jag en sångare nu helt plötsligt? Capture trends, home. Aha då. You start recording and you enter full of energy. You shyly say hello. Jag antar full. Jag har aldrig gillat YouTube med liksom full of energy. Men shyly say hello känns lite. Yeah. You forget the script. You make a bad joke. You think it's good piece of information. You have a
Laugh Fit. Antar jag är en människa som gillar dåliga jokes, så jag antar det. You thank your followers for their support. Så vänta, jag startar min YouTube idag och helt plötsligt har jag till en followers redan innan jag lagt upp min första. Okej. Okay. You thank you and you think it's a good. Antar väl att jag tycker det är bra information att tacka dem. You ask for subscribers. You sign up. Självklart måste man ask for subscribers. Det måste jag göra med också. Glöm inte att prenumerera detta om ni tyckte det var kul. Yes. Får ni mer videos? Okej, okay, recording. 4 stjärnor fick jag. Nice, nice. Är det thumbnail ändå eller? Nej, jag antar den. Eller? Clips. Jag antar att det kommer sen när jag ska redigera. Okej, okay, så nu recordar jag min första vlogg då. Beep, beep. Nice acting. Vadå acting? Vad är jag för typ av YouTuber? Är jag en acting YouTube-kanal nu helt plötsligt? Now we have to post reviews on YouTube. Men YouTube? Varför kunde inte heta YouTube? För det heter ändå YouTubers Live. Whatever. First we touch it up by editing it on your computer. Nu ska jag redigera videon då. Det är det här jag älskar att göra. I verkligheten. Yeah. Jag vet hur man redigerar. Tror jag. Ah, okej, okay, det är bara så. Jag antar man liksom connectade så här då. Liksom. Här blir det något fel. Move edit. Install editor upgrade. Jag tror inte detta behövs egentligen. Eller? Jag tror inte att jag har inte ens råd. Ja, det får bli en simpel. Vi hade inte kunnat fixa detta, va? Tror inte det. Nej, jag tror inte det. Yes. Publish. Choose the video's thumbnail. Varför täcks mitt halva ansikte av någon konstig overlay? alla de här suger egentligen, men... Jag antar den. Eller title där. Jag vet inte ens vad vi nu handlar om. Okej, vi ska vara så här riktiga YouTubers nu. Vlogg. Vlogg. Som. Story time. Lemao XD. Det blir en jättebra titel. Och så clip it phrase. Okej, okay, så här kan man välja mellan liksom. Ja, man kan randomize också kan man. The biggest vlog pro. Nej, jag gillar faktiskt vlog storytime Lemao. Eller faktiskt. Den blir bra faktiskt. Så ja. Vi publisher den. Vi sitter helt excited. Okej, okay, 3 likes. 3 likes. Okej, okay, 3 likes. Inte dåligt, inte dåligt för att inte ha några followers alls. Jag skulle ha bett folket att tumma upp videon. Som jag tänker göra med just nu. Glöm inte att tumma upp den här videon. Beep, grab your phone and install the new YouTube app. You can check the video you just post and see others YouTubers ranking in a city. Your goal gain low. Så jag har aldrig använt riktigt mobilappen av YouTube för att liksom så här hålla koll på hur mina YouTube-videos går. Riktigt. Men jag antar att vi gör det här. Jag kollar bara på andra videos på min YouTube-app i verkligheten. Yes. Nej, det ska vi inte göra.
Vänta, vad vill de att jag ska göra? Ja, fyra likes på Borgen. Kan jag gå in? Okej, så. Vad säger du? Så jag har fått 4 likes. 0 dislikes. 0 views. Simsas. Jag har redan blivit bottad på min YouTube-kanal. Eller min YouTube-kanal. Okej. Då är det färdigt. Vad nu? Beep, beep, do you know that I can also record commentary script on the computer? Okay, scripts are a type of video. I don't know how to record without them. Xavier says there's a load of them hidden around the city. Every time you record with script, you improve its quality, and this is how you get better clips and scores. Beep, beep. Shall we try a commentary video to see if you get the first 30 subscribers to your channel? Okej, så nu kommer jag få prenumerant, antar jag. Yes, commentary. Start the video. You enter full of energy. Jag antar det. Jag vill köra bara you shyly say hello bara för att jag är blyg i verkligheten egentligen. You forget this. Är det samma grejer man väljer med? You forgot the script. You are in chill mode. Ja, jag antar att jag är chill mode. Your phone rings, you can't get any peace. Ingen av dem har ju riktigt med saken att göra. Vi säger såhär, your phone rings, you can't get any peace. Därför så svarar jag telefonen. Säg ingenting förutom att göra ett dåligt skämt och sen lägger på. Och sen, you ask for subscribers, självklart. Måste ju alltid fråga efter subscribers. Okay, good, good. Bad, Okej, så här blev bara 3 stjärnor. Save. Ska vi edita den videon? Commentary. Boom, boom, boom. Okej, vänta, jag kanske borde kolla faktiskt vad som är det bästa alternativet här. Jag tror inte det finns riktigt någon skillnad. Jag tror nog det är bara så här som är den bästa. Previewen laggar. Det där har de faktiskt fått ganska realistiskt. alla de här damlar som suger. Jag kör den. Commentary. Menar de då? De menar ju antagligen inte spelvideo sånt där. Vi följer bara de här. Jag kan inte... 5 reasons to talk about home. Okej, så det är en video där vi pratar om 5 anledningar till varför man ska prata om sitt egna hem. 3 likes. Åh, jag blev besviken, va? Hur kan jag bli besviken? Jag fick 3 likes förut. Peter, you're already... we're close to the goal, just. Vad är det många planer har jag? Oh, där! Vad fan har jag då? I can watch your video. Så jag har 69 prenumeranter och alla är... Och de är arga på mig, eller? Vad fan har jag på mig? I call it tomorrow morning to tell you something important. Vänta, vi kollar YouTube-appen. Nu har jag fått lite views i alla fall på båda de viewsarna. Men jag fick flest subscribers på Storytime Lamar XT. Okej. Okay. Ja, nu ska jag lägga mig tydligen. Det är sent. Okay, vi sover. Alright. Jag tänker faktiskt att jag avslutar den här videon här. Jag har visat ungefär vad spelet går ut på. Man kommer kunna man kan gå på event och sådana grejer. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Vill ni se mer av det här spelet så skriv i kommentarerna i så fall. Så ses vi snart igen. Här kan man vinka det här spelet. Och hjälpa er det nu.
Nu blir jag blir osynlig. Ah, okej, okay, jag ska inte göra någonting. Vi ses. Hej då.